Bektashierna inom aliviter, det är ju liksom en egen order. Och de har ju bott och levt i metropolerna, då, i städerna. Och de har ju utvecklat ett visst samarbete med Osmanska riket. De har ju fått lite privilegier, lite dator. Då. Så det finns skillnader av den aspekten också. Så det är att den här beröringen, den kommer fram också. Ja, just det. Jag läste någonstans att det här som vi var inne på nyss, att man föds till alevit, även om det inte är nödvändigtvis så som du sa. Men i Bektashi-orden kan man upptas då. Stämmer det? Ja, det stämmer. Det stämmer. Ja. Ja, just det. Jag har också sett att både män och kvinnor deltar samtidigt i gudstjänsten, den alevitiska gudstjänsten. Ja. Stämmer det? Alltså, jag vet inte hur mycket ska man liksom säga att det är gudstjänst. Men jag tycker personligen att den fyller en sån här social funktion, så att säga. Vi kallar det för gem. Gem. Ja. Det är en sån här liksom, kanske har lite religiösa motiv bakom det här. Men kan man översätta gem till något svenskt ord? Ja, det heter gem helt enkelt. Gem. Ja, det är en sån här andlig ceremoni, om man vill kalla det. Ja. Men C-E-M. Gem, ja, det är bokstaven Cesar, Erik och Martin, om ni säger så. Och sen, det är ju, man samlas helt enkelt. Alla samlas på en given lokal. Där man tar upp helt enkelt vilka som har hamnat i konflikt med varandra, vilka som är osams med varandra. Och vad kan vi förbättra, vad kan vi göra så att de här konflikterna tas bort av. Så ja. Det har ju liksom den här funktionen, hela sociala funktionen, sociala biten. Är det någon som har sårat någon annan, då tar vi och löser problematiken. Intressant. Det finns inga straffer som är skrivna. Det finns inga lagar, utan sådana här liksom samlingar i samband med gem. Så tar man faktiskt upp och fångar upp själva problematiken och har lösningen också på det. Den som har svarat någon annan, motparten, man får ju varning helt enkelt. Varningen utövas i form av kanske liten isolering ifrån övriga. Det är ett exempel för att illustrera, en liten exempel på det här, så kan vi säga så här: om vi befinner oss i landsbygden, det finns två grannar där som har hamnat i konflikt. Om någon av dem har utövat liten makt eller på något sätt blivit orättvist behandlad, så vi tar upp det här exempelvis problematiken. Den som är boven i den här saken, så kanske han eller hon, när hon, de vaknar på morgonen, ser de liksom vid dörren en sån här sten då. Vad är det? En sån vanlig sten. Och den är ju en själva varningen. Nu har du blivit isolerad från övriga. Antingen du kommer och ber om ursäkt att du är i den här sociala gemenskapen igen. Vi utövar inga lagar mot dig. Vi straffar inte dig, men nu är du isolerad. Vi markerade att du ska faktiskt så fort som möjligt ta kontakterna med oss. Klara upp det här. Ja, klara upp det. Alltså vad som händer, så fort han ser det, så hela världen rasar för honom, eller för henne. Så fort han ser den här stenen vid dörren, så går han, söker upp den personen som har hamnat i konflikt med och ber om ursäkt faktiskt. Då är saken fixad. Så samtalar de om den här konflikten. Så den har ju liksom löst sig själv, så att säga. Den har ju en sån naturlig process som gör det. Värsta straffen som finns då, om man vill kalla det för straff, det är ju liksom att faktiskt komma bort ifrån övriga. Ja, det är intressant. Men ni måste göra andra saker också under de här andliga sammankomsterna. Vi gör allt. Allt som fokuserar sig kring livet. Alltså, man kan prata om allt i våran gemsamlingar. Vi sjunger, vi dansar,
vi tar upp och diskuterar. Och vi har det kul helt enkelt tillsammans. Mm. Mm. Är det många kurder som är aleviter? Ja, det är också en av de heta diskussionsfrågorna då. Men som jag nämnde i början, den som vill kalla sig för alevit, så man är alevit helt enkelt. Man kan inte säga nej, du är inte alevit. Din ursprung kommer därifrån eller därifrån. Mm. Aleviterna, de organiserar inte sig på etnisk basis, om man säger så. Nej. De finns lite varstans. De finns bland turkarna, de finns, om det är några grupper som vill kalla sig aleviter, bland kurderna. Mm. De finns i Dersim-området. Mm. De finns i Balkan, de finns i Kaukasus. Alltså, därmed är inte sagt att aleviterna har en viss etnisk bakgrund. Det finns ju de som faktiskt tolkar det här med att aleviterna utgör en egen nation. Och det finns som motsätter sig den här synvinkeln också. Ja. Så att det finns lite överallt då. Bland, det finns bland olika etniska grupper. Ja, bland olika etniska grupper. Ja. Eller kulturella grupper, etniska grupper då. Mm. Ja. Om du skulle säga vad meningen med livet är, vad skulle du säga då? Ja, bra fråga faktiskt. Ja. För mig meningen med livet, jag skulle gärna på den här, svara på den här frågan att det är respekten för människan. Vill gärna upprepa det här, liksom, Gud är människan faktiskt. Mm. Mm. Och den bästa läsbara boken, det är ju människan, inget annat. Där har vi alla svar då. Ja. Och då får jag kanske ge en liten exempel. En av våra filosofer som kallas för Hallaji Mansur. Mm. Han var en av de filosoferna som faktiskt ifrågasatte Guds existens då, genom att liksom det här temat i sina dikter då. Mm. Dess att liksom informera, ha så här samlingar och diskutera med andra då. Hallaji Mansur säger så här att Gud har skapat människorna efter sin avbild, så att säga. Mm. Och då är det ingen skillnad mellan mig och Gud. Men jag är Gud också. Mm. Så att jag menar, människan finns ju i centret. Mm. Och den är i centrum helt enkelt. Allting utgår ifrån människan. På hans tid var det en farlig tanke att säga. Och han blev för det här då först hängd. Ja. Sen faktiskt hackad i bitar då. För att liksom bara visa för de andra, så gör man. Så får man inte säga. Och man inte säga så. Mm. Mm. För vi ser att vi vänder oss mot människans ansikte. Mm. Låt oss deras kanske tankar går till kave, eller deras huvudverksamhet drar mot kave. Mm. Men våran kave, det är ju människan och människans ansikte. Mm. Mm.